Men hon ångrar sig typ när det är vinter kvar och sprutar in. Så hon sprutar inte in allt. Och då springer hon och panikar och kör det här blodtransfusionen. Och ska göra det igen typ. Och rädda kroppen. Och då vaknar den samtidigt som hon är vaken. Ja, så det blir så. Då är hon två personer liksom samtidigt. Och då börjar ju de fighta. Ja. Och till slut så dödar ju hon. Ja, det såg jag. Hon dödar den. Och slashar den. Ja, exakt. Och sen då så är hon ju den unga. Men den unga är ju fuck. För den behöver ju ny substance. Så då gör hon det ett val att hitta sig igen. Starta om proceduren från början. Fast med den kvinnan vi beskriver redan. Och då blir hon ett fucking monster som kommer ut. För det går inte att klona en klon liksom. Det var, då blir hon helt mack. Ja, det är då hon blir en sån där liten sex. Blodsplatt på stjärnan i slutet. Ja, det var helt... Ja, shit alltså. Jag ska ta pasta. Var det någon där? Ja. Den don't move, jag husker det. Hej, här fick jag. Jag fick båda två! Two down. Northwest. Give it away now.
Det här är så jäkla fack när man inte kan matten och... Vad gör den här liksom? What? Jag transformeras till en vita. Okej, det här spelet är ju fan insane. Bro, put your fire out. Come on, man. Yo, Bero! Fake you! Vad hade han för pissvapen? Maskerade. Fake you! Alltså, han är så sjuk! Fake you! Jag är het alltså, jag är riktigt het. I know. Jag brinner. Brinner alltså. På dödbanan då. Insane you are. Yeah.
Han polar är död. Nej, den satte eld på min kropp. Fuck. Alltså, det är lite väl mycket sätt att hyla som bara spelat. Eller ressa varandra. Yeah, men han sprang i alla fall fram och revive mig. Offra sitt egen AP. Den andra försörjning typ sköt en crossbow eller nåt. Sköt han upp den snubbaget med... Det finns en healing crossbow typ. Två skott eller nåt. Han skjuter iväg någon sån här supply. Backdown tog upp bounty nu. Okej. Ja. Headshot också. Ja, det är crossplay också. Många kör på PlayStation och Xbox. Sent liksom, det blir nästa sista set. Och så fick jag där och så bara kör klart mitt nästa sista set, vänder mig om. Så är det liksom precis vid den maskinen, så är det den här abductor-maskinen, vet du vilken det är? Ja. Som bruden använder hela tiden. Berjudarna va? Det är såna berjudar. De är ju liten tjej, så att det är typ inga kläder på sådana saker. Det var helt insane. Jag bara... Vi kan försöka göra mitt bästa för att inte få vara så. Bara stay cool. Ja, det handlar på Twitter. Alltså, om hon hade haft en try på den telefonen, ett Twitter-konto, så hade jag varit cast. Jävlar vad förvirrad den här snubben är alltså. Jäklar många grejer det finns att röra sig. What? Han var ju där, hallå? Den här snubben. Fuskar han typ eller vad? Varför tar han ingen damage? Han tog ju damage förut.
När han möter den här blinda snubben, då sätter han inte skotten. När han möter mig så one-shotar han med huvudet direkt. Helt insane. Oh. Det var sjukt mörkt. Va? Asen. Det var utklassning i första gamet av bildyr, utklassning av Sivan, andra gamet, utklassning av bildyr, tredje gamet, utklassning av... Alltså, nej, alltså, game. Det var en brawl uppe i fjärde och femte för Sivan alltså. Jo, det var en brawl, det var en brawl. Games 4 och 5 var sjuka alltså. Game 5 så blev Sivan vinna på den side som det är. Vad sa vi åt? Jo. Varför rövade han inte mig? Pokemon Go. Hey, revive me. Ignorerar de mig? Vad har jag gjort för fel? Ja, jag har dött extra hårt typ. Nej, han fick mig två gånger. Jag fick död på han. I got him. Good game, guys. Was this all? I think so. Yeah, it looks clear. Damn, alltså. Jag är en riktig cowboysare. Howdy, cowboy. How is he going, cowboy? Vad är det här? Han kör med Dragon Bomb Launcher. Was a hard game, but never give up.
Never ever gave up. Okay, where do we go, Eskrakt? Okay, fine. Or where do we go? What do we do? We extract. Bärn, zombie bärn. Fan, det var riktigt roligt att spela med Brock Samson. Var det han du spelade med i början eller? Ja, det är någon av gamesen i början. Han som lärde dig lite grejer. Han hade några legendary. Ja, han var också rolig. Jag träffade många roliga. Men han Brock Samson var ju verkligen karaktär alltså. Ja. Han bara, shut up! Stop talking! We need fighting! Han roleplayade sönder mycket. Var han britt? Nej, jag gissar på det. Det var helt oklart var han var ifrån. Han sa att han var från Nebraska, men det tror jag inte. Okej. Okay. Oj, mate. I'm Nebraska, mate. Han lät riktigt så här gammal, alltså 1800-tals britt typ. Om ni googlar Brock Samson så kommer ni förstå. Okay. Wow, vad det är inte konstigt, jag blir one-shotad. What the fuck är det här? GG, well played guys, nice PvP.